När vi fick den här idén så hade vi ju två namn klara direkt som vi gärna ville ha med, och det var Kalle Moreus, för att han har jobbat så mycket med Ben Andersson framförallt, och Gunilla Backman som har spelat huvudroller i musikalen Mamma Mia, hon gjorde Donna där. Och sen kom vi på Johan Boding då, som också tackade jag direkt. Med hela den där line-upen som vi har, det går verkligen inte att göra bättre än det här. Så känns det. Jag har ju betytt ganska mycket för Björn och Benny i och med att jag har spelat väldigt länge med Benny, 32 år. Men om man vänder på det kommer man nog närmare sanningen. Och framförallt i mitt fall då, Benny har betytt oerhört mycket. Egentligen har en stor del av att jag är den jag är idag. Jag har ju fått glädjen att få jobba med i svenska produktionen av musikalen Mamma Mia. Och då var de producenter, så det var väldigt, väldigt kul att få jobba med dem. Jag drömde många år innan om att tänka att få jobba med Björn och Benny. Alltså, jag har faktiskt aldrig varit med om dess like vad det gäller publikovationer och hur det har sålt och vilka betyg vi har fått. Femmor till exempel i tidningarna. Det är första gången för mig, så det har ju varit fantastiskt. Det har varit jättekul och spännande att verkligen, verkligen jobba med Björn och Bennys musik på djupet som den här produktionen har krävt. Jag har försökt vara så trogen de ursprungsarven som man bara kan vara. Det har varit jättekul och spännande. Ja, en fortsättning till våren är vi ju taggade inför. Det känns väldigt skönt, för nu har den här turnén gått väldigt fort, så att vi är väldigt glada att vi får fortsätta till våren. För det känns verkligen som att det finns ett behov av den här föreställningen. Man åker ut på en sån här grej och så gör man någonting som är taget ur den svenska folksjälen som vi gör. Så är det musikens konsert, liksom. Kompositionerna och faktiskt det här svenska folksjälen som vi står och presterar här. Människor har ju varit helt fantastiska, glada och det kan vara bland det roligaste jag har gjort faktiskt. Tack vare att publiken har varit så bifallande.